det här med att fotografera på spelningar, konserter, musikfestivaler, det är någonting som verkligen får mig att gå igång. Hej och välkommen till Fotografins grunder. Idag ska vi prata om att fotografera på olika musiktillställningar och vilka utmaningar det kan föra med sig. Det här är en typ av fotografi som jag verkligen gillar och håller på med rätt mycket. Och det är klart att det är fler tillfällen att ägna sig åt det sommartid med alla utomhusfestivaler och så. Men det händer en hel del under den kallare och mörkare årstiden också. Jag var iväg på en spelning med ett av mina favoritband i fredags och tog ett gäng bilder. Ja, vad är det man ska tänka på då? Ja, först är det ju det här med förberedelser. Man kan behöva ha med sig några extra minneskort, laddade batterier, gärna ett reservbatteri i alla fall om man räknar med att det håller på länge. Den stora utmaningen är ju oftast ljuset. Det är inte sällan ganska svagt ljus. Det kan också vara ett ljus med konstiga färger, så det kan vara knepigt att få till vettiga hudtoner och sådär. Det jag har lärt mig efterhand, det är ju att man har nytta av ljusstarka objektiv och en kamera som tål att vridas upp ISO på någorlunda utan att det ska bli för hemska resultat. Men jag vill inte skrämmas heller, utan börja och prova dig fram med de grejer du har. När jag tog mina första konsertbilder, då hade jag en billig instegskamera, kitglugg, och jag hade väl i och för sig en telezoom, men ingen ljusstark eller märkvärdig på något sätt. Och kom ändå hem med ett antal riktigt hyfsade bilder. En bra grej att tänka på, det är ju att fota i RAW. För det här är oftast bilder som man behöver peta med en del efteråt i datorn för att det ska bli något vettigt. Och när man får in bilderna i RAW-framkallningsprogrammet, så i vissa fall går det väldigt bra att sätta vitbalansen så att man får snygga hudtoner och sådär. Men i andra fall är det bättre att sikta in sig på att göra bilderna svartvita. Vad använder jag för grejer idag då? Jo, favoriten är mitt 7200. Då ska jag säga att det är på ett fullformatshus. Nikon D750 här, som jag tycker är väldigt trevligt i det här ändamålet. Jag har ofta med mig ett annat hus också, och där brukar det sitta ett vidvinkel eller möjligen normalobjektiv. I det här fallet en 35a, som jag tycker är en ganska trevlig brännvidd för publikbilder och när man vill ha med hela bandet på en gång och så. Så det är den kombination jag ofta har med mig. Ibland ersätter jag det här kittet med en kompaktkamera istället för att spara vikt. Det är i alla fall när man ska gå runt hela dagar och fota, så blir man rätt trött i fötter och rygg och allting annat. Så att kombinationen med en kamera med teleobjektiv och en liten kompakt kamera är inte så dum heller. Ut och fota, även om du inte har alla grejer, skaffa en egen erfarenhet. Lita inte för mycket på vad alla andra säger att man måste. Det finns olika vägar, olika sätt att ta de här bilderna, och ditt sätt behöver inte vara mera fel än någon annans. Så ut och fota, så ses vi här snart igen. Och du, en sak till, glöm inte det där med att prenumerera. Tack och hej!